Det finns många, många fler, men de som verkligen framstår som speciellt giftiga är gluten som finns i bröd. Och framförallt då är det råg, vete och korn. Casein som finns i mejerivaror och det är zein som finns i majs. Och det gör då att de två mest kända livsmedlen, bröd och mejeriprodukter, är också de som i särklass av matvaror framkallar mest inflammation. Och det har gjort att jag tagit ställning och avstår från mejeriprodukter. Ja, alltså bröd äter jag i princip. Bröd är dåliga livsmedel oavsett vilket sädesslag det bygger på. Men ska man använda sig av bröd så tycker jag att då får det vara de afrikanska mjölerna som teff och durra och så vidare, amarant. Och det man då ska avstå ifrån är de skandinaviska, om jag får kalla det så, sädena som också är bärare på starka inflammationsframkallande faktorer. Stora utvecklingen mot det här med alltså glutenfritt och mejerifritt, det kommer från människor i USA som inte får någon sjukvård och som är fattiga. Och så har de hört ryktet att det skulle kunna gå om man tog bort inflammationsframkallande faktorer. Och så börjar de på det på egen hand, för det kostar ingenting eller lite. Och sedan har det sprids kunskapen och så utvecklas det vidare. Mitt allmänna råd är att mejerivaror och socker, bröd till exempel, det avstår man från.